Hej och välkomna till en ny vlogg. Så det tänkte vi göra idag för att det var väldigt länge sedan vi gjorde en vlogg på kanalen. Ja, vi tycker att det passar. Det var så länge sedan. Det kanske kan vara kul med någonting annorlunda ibland också. Ja. Kolla här. Så är Sammy här också. Jättegullig. Jättegullig. Ja, och klockan är ungefär 8 nu. Så det första vi ska göra idag det är att vi ska åka till skolan. För att vi ska ha bild där på skolan. Ja. Och sen så har vi distans den här veckan. Mm. Ja, så vi har en lektion på plats och sen resten distans. Precis. Ja, men det är ändå lite skönt tycker jag. Ja. Efter lovet. Men det är skönt, det är ju kul att få ha bild på skolan så kan man åka hem och... Ja, det är faktiskt bra. Alltså nu när vi sitter vid mitt fönster och alltså kolla ut. Ja, alltså det är, 12 april idag och det ser ut så här ute. Ja. Och igår bytte vi till sommardäck också, det passar ju verkligen bra nu. Mm, det var ju smart. Så vi tänker att vi tar vanliga vägen till skolan. Ja, det blir ingen motorväg till skolan om vi inte har om vi inte har vinterdäck i bilen. Det känns lite dumt. Ja, men nu måste vi nu åka om inte. Ja, men klockan. Klockan är 10 i och vi börjar typ om 40 minuter. Ja, så vi drar väl. Vi drar. Nu ska vi åka. Ja, men vi kommer ju sen. Det vet du ju. Vi kommer till lunch. Ja, vi kommer sen. Alltså det är inte så okej. Vad mycket snö det. Ja, vi är på skolan nu. Ja, vi överlevde snöstormen. Det var, alltså det är jättemycket snö. Det är sjukt. Och det är inte så att det smälter bort, alltså det landar ju verkligen på marken också. Det är ganska kallt det också. Åh, oh, alltså jag orkar inte. Det är sommar. Ja, men vi ska i alla fall gå in till skolan nu. Och se om vi kanske filmar något så här på det vi målar. Kanske ni får se det. Ja. Hemma nu och det är väldigt mycket snö. Alltså, kolla här liksom. Hej! Hej! Hej gubben, hej! Ja, hej på dig! Hej! Klockan är typ 11:30 nu. Så vi ska ta lunch och vi ska kolla på Robinson. Så blir det pizza till lunch. Det blir väldigt, väldigt gott. Tycker jag. Ja, och om ni kollar på Robinson, ni måste skriva vem ni hejar på. Jag vet inte vem jag hejar på. Jag vet inte riktigt vilken person, men jag är ju på lag gul i alla fall. Ja, gula laget är bäst. Nej, vad är det? Det är Nord. Ja, det är lag Nord. Ja. Men kommentera vad ni hejar på. Ja. Sen gillar Olivia också i lag, i det röda laget. Ja, jag tycker också hon är bra. Mm. Pizza. Lyxigt. Väldigt lyxigt. Pizza. Och sen Robinson. Ja, det blir väldigt spännande. Ja. Nu är klockan ungefär 3 och vi slutade skolan typ. Klockan 2. Men vi hade typ bara bild idag eftersom att vi skulle ha samhälle. Men då så, alltså vi tog en mjuk start efter lovet så läraren. Så vi fick ingen uppgift, så vi inte gjort någonting. Ja, och sen hade vi ingenting mer så att vi har ju slutat. Så vi hade bara bild idag typ. Så det är väldigt skönt. Men nu sitter både jag och Linnea och redigerar. Jag sitter och redigerar äventyret och Linnea håller på med en slags karta som ska vara med på äventyret. Ni ska få se. Ja, ni ska få se kartan och jag vill säga att det är inte klart eller någonting sånt. Det är bara lite såhär, jag har på typ 10 minuter så att det är långt från färdigt. Jag vet inte om det syns så bra men ja. Det är det jag jobbar med och jag tycker att det blir bra faktiskt. Jag blir faktiskt nöjd men det är lite såhär lite fin slip kvar på det där. Ja, och den där kommer att vara med då när såhär Viola och Adde berättar vart de ska gömma sig så kommer den där visa. Ja, vi tänker så här att vi kan svara på lite frågor i den här vloggen också. Mm. Så vi har ställt frågor på vår Instagram story. Så ja. Du kan kolla om jag får några frågor. Vart tog min telefon mig? Det är alltid kul med lite frågor tycker jag. Ja, det är inte ofta vi svarar frågor. Nej. Okej, här kommer första frågan och det är om vi fortfarande paddlar kanot. Och svaret är ja. Ja, det gör vi. Inte just nu då, men alltså. Det är så kallt. Ja. Ja. Men när det är sommar så gör vi det. Ja. Ja. Så svaret är ja på den frågan. Vara med i Farmen eller Robinson? Robinson. Ja, Robinson såklart. Jag tror att Robinson är värre, men det känns så tråkigt att vara med i Farmen. Det är såhär, jag var med i Farmen, men att liksom ha varit med i Robinson, det är så här ganska stort. Vi som kollade på Robinson nyss så det är självklart val. Mm, självklart. Mm. Här har vi en fråga som kanske kan vara lite intressant och det är vad vi har för planer efter studenten. Mm. Och ja, alltså vi båda vill ju plugga vidare liksom. Ja, vi båda har ju sökt utbildningar. Mm. Vi har ju sökt dem på väldigt olika plats. Ja, exakt. Så alltså jag vill ju helst plugga i Stockholm. Ja, och jag vill ju helst plugga i Umeå. Det är liksom... Mm. Så om vi gör det så kommer vi liksom bo 8 timmar från varandra. Mm.
Men du har ju även sökt utbildningen. Ja, exakt. Jag har inte riktigt valt den, liksom vart jag vill gå. Och det är inte säkert att jag kommer in på den nu heller, så då är det så här. Nej, så att vi vet ju ingenting än hur vi ska göra liksom. Mm. För mina betyg är egentligen alldeles för låga för att jag ska kunna komma in på det jag vill gå. Ja. Så jag skriver högskoleprovet i hopp om att jag kanske kommer in. Mm. Men jag vill ju helst gå i Stockholm. Alltså det är den utbildningen jag vill gå liksom. Mm. Och sen hade jag inte kunnat gått till Umeå. Jag hade ju kunnat gjort det. För det känns så tråkigt att bo liksom i Stockholm själv. Alltså, ja. Även fast det är kanske det jag vill gå, så känns det ändå tråkigt. Ja. Man får ju först se vad man kommer in på, tänker jag. Ja, och sen exakt. Får man ju liksom tänka för och nackdel med utbildningarna. Exakt. Nej, men det känns jättesvårt att veta. Ja, och det är såhär, man behöver ju inte heller börja plugga nästa år. Alltså vi är ju inte gamla, så att det är ju... Det spelar ingen roll egentligen. Så att det gör ju ingenting om vi skulle vänta då heller. Så att det är lite såhär... Ja, men vi kan ju se vad vi ska söka. Det kanske är tråkigt att höra vad vi tänker, men... Jag har ju absolut sökt, alltså inom media liksom. Jag har sökt såhär filmproduktion. Nej, tv-produktion heter det. Ja, och jag har sökt digital medieproduktion. Ja. Så det är ju media både två vill gå. Ja, så det är exakt. Inom det. Vilket största äventyr är ni mest nöjda eller minst nöjda med? Ja, men det är såhär, i det här hela Sverige, det är man väl mest nöjd med. Ja, det är väl bäst liksom gjort, tänker jag. Men minst nöjd med, jag vet inte. Oj! Ja, det är väl det är på Alnö då kanske. Nej, fast det är ändå det bra. Det tycker jag är jättebra. Jo, men jag tänker bara, för då är det ingen som hittar dem. Men jag vet inte. Jag vet inte, det är svårt. De är lite såhär positiva och negativa på samma sätt. De är bra på sitt egna sätt liksom. Okej, slut på frågan nu, för jag kom på en annan grej jag vill träffa. Jag vill visa min studentmässa, för jag kommer ihåg att i någon vlogg då visade jag när jag designade den, och då skrev ni bara, du måste visa när den kommer. Jaha, du har inte visat. Nej, jag har inte visat den. Vi kan hämta dem alltså bara. Vi kan hämta dem. Så. Så! Väldigt fina. Var du exakt likadana? Nej, inte exakt. Ja, vad är skillnaden då? Jag har en vit krona här typ. Ja, jag har en silver. Så känner vi igen dem. Ja, så står det namn på det, så står Joel Falk och det står Linnea Falk. Sen har jag bara skrivit ES18 där bak. Mm, och så har vi något så här roligt. Men ja, men nej, jag kommer inte på något roligt. Så det står vår klass ES18. Så den med lila pärla här då, för att det är så här estetprogrammet. Och det är ju självklart att man ska ha det, tänker jag. Ja. Ja, jag har precis bytt om till några gymkläder för att jag och Jola ska åka och gymma. Ja, och där blir outfiten en Puma-tröja och ett par stronger tights. Och vi har ju ett eget gym på vår kanotklubb, så vi kommer att köra där. Så det är corona säkert. Men först ska vi fika lite. Ja. Ja, jag ska ta mackor. Ja, snöstormen verkar vara över i varje fall, så att det ser mycket bättre ut nu i varje fall. Ja, det börjar smälta. Ja. Ja, som vi såg förut så var jag och Viola tränade på gymmet och nu är klockan 8, så vi har liksom inte uppdaterat någonting mer. Men ja, vi åt middag förut och ja, sen har vi typ inte gjort någonting mer. Jag har gjort om här på mitt rum och det har ju inte visat. Det har ju synts lite så här i någon video förut. Men ingen har liksom sett hur det ser ut. Ja, så jag tänker att jag ska städa här, så ni får se en före- och efterbild då, för att det är jättestökigt nu. Så här ser mitt rum ut då. Och ja, det är väldigt nytt sen sist i alla fall. Nej, men ja, jag har ju som sagt målat om. Jag har fått en ny säng. Och sen har jag köpt ett nytt skrivbord, en ny spegel. Nu ser jag där. Ljuslinga. Den där tror jag haft ett tag. Mm. Och så nya tavlor, nya blommor. Det är mycket nytt här. Men jag har haft det ganska länge, men jag har liksom inte visat det förut. Så jag ska städa upp här så det blir riktigt fint. Så där. Nu så är det färdigt, Lina. Men jag är jättenöjd det blev det faktiskt. Jag tyckte det blev jättefint. Mm. Ja, men jag ska inte göra så mycket mer nu. Jag tänker att jag ska kolla film och ska äta chips och dricka cola. Perfekt avslut på dagen. Nej, men jag tycker att det blir bra faktiskt. Ja, nu är det nästa morgon. Och nu på morgonen tänkte jag och Linnea faktiskt spela in en TikTok. För vi såg någon trend som faktiskt skulle kunna passa oss. Och det är den här déjà vu-låten, om ni har hört den. När man typ ska sitta två personer i den och så ska man liksom så här byta. Och jag och Linnea är ganska lika, så det kanske ser coolt ut. Så vi ska göra det nu. Ja, så vi ställer upp den här så får ni bara kolla på liksom. Och sen så lägger vi ut den på vårt konto som står här. Vi gjorde nyss den här TikToken då och den finns ju på vårt TikTok-konto, Linnea and Viola heter vi där. Ja, och det var väl allt för den här vloggen. Ja,
Och ni får absolut inte glömma att på lördag, nu på lördag, så kommer äventyret ut. Ja, ni får absolut inte missa det. Mm. Ja, och sen får ni jättegärna kommentera om ni vill ha fler vloggar eller vad ni vill se på kanalen. Ja. Ja, men då syns vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!